Redan klara för den stora semifinalen. Chaos Tour är mästare. Pussycat klöste sig vidare också när de slog ut tredje rankade Racer. Firestorm också vidare när den puttade ut The Morgue. Och Steg 2 gör de sällskap, fjolårsfinalister som de är. Vem det blir från denna veckas program ska vi strax ta reda på. Välkommen tillbaka till Robot War som förmodligen är ett av Sveriges mest populära program och mest omtalade program. En mix av plåt, plast, våld, underhållning och ingenjörskonst. Så nära en perfekt programmix man kan komma, eller hur mycket? Just precis. Du vet, när jag åkte över till England och skulle filma det här Robot War, då hade jag trott att de här tävlande, det var såna här nördar. Tekniknördar, men vad fel jag hade. Alltså, det var ju coola snubbar och de här teamen. Alltså, inget team var det andra team likt. Men vad sa de om din look egentligen, Micke? Du ser ut som en enda röd barbapappa emellan. Vad de sa om den, det är ju så här. Där borta, det ville de att man skulle ha skinn, läder, fransar och sånt där. Men jag är en vanlig, enkel arbetargrabb. Jag vill se ut som grabbarna som jobbar i depå. Jag vill ha det Ferrari-looken, så att man ser ut som att man tillhör Ferrari helt enkelt. Killarna i Disco Inferno-laget, de ser snarare ut som de är i musikbranschen. Och de ska vi nu ta och träffa innan vi sätter igång kvällens matcher. Take it away, Micke. Disco Inferno, Disco Inferno. Det här är Disco Inferno och här är grabbarna som kör Disco Inferno. Hello! Why is it called Disco Inferno? Why? Because it's a big disc. The disc is some CD disc, but this is bigger. Yes, it's very big. And the weights of this? It's about 30 kilograms. I have seen you before. Aren't you a musician? No. You're a singer in Backstreet Boys, no? No, I'm... Okay, I'll talk to you instead. Come here. I'm not in the Backstreet Boys either, I'm afraid. No, you're... I think... Sorry, I lost my mind for a moment. Why the name? This look high-tech. Is it high-tech or low-tech? A bit of both. It is, yeah? Yeah, some high-tech bits in there. What's that? That's all the electronics. It's electronics. Okay. Good luck, fellows. Good luck. Disco Inferno. Disco Inferno håller på att väcka ordning. Det är fin mekanik det är frågan om. Allt är ju relativt när det gäller fin mekanik. Disco Inferno och Major Tom ska möta 25-rankade Shadow of Napalm. Men först ska vi se 9-rankade 101 mot Dominator 2 och Henry II till depån. Där finns Julia. We have got some awesome looking robots for this battle. Here we have the Henry II team from Woodbridge in Suffolk. They've got a hydraulic lifting ram here, which is going to be pretty exciting. Bits of a Robin Reliant in there. And Granny, of course, who apparently was tipping the scales earlier for their robot. Hardly. Then we have Dominator 2. This sexy beast is made of plasma nitride coated titanium. Whew. And what powers your axe there? It's a high-power pneumatic ram. Excellent. Good luck to you, team. The 101 guys, father and daughter team. There's Amy, how are you? Okay, thank you. Good, you excited? Yes. Yes, come on. Now these tracks come from a milk bottle washing machine, which is extraordinary, and there's going to be aircraft grade aluminium all over the top here. It's going to be quite a fight, I think. I'm the battle starter, Twisted Battle Starter. Let the wars begin! Det finns gott om galna programledare i Robot Wars. Utmanar match nummer 1. From Woodbridge in Suffolk, Henry II. Tillbaka med sin bensindrivna maskin och sin hydrauliska bräcka. Delar av den här roboten kommer från en trehjulig bil. Kan det vara bra? Mormors bild i fram får bringa tur. Låt oss se hur det gick för mormor och company förra säsongen mot Stegosaurus. Rostad. Sönderslagen. Och perforerad utav Sergeant Bash.
Till och med Dead Metal ville vara med. These are my children, Melanie and Leon. This is the robot. This time in the walls we've got a lifting arm which will probably lift the car up. We've also got the secret weapon from last year, which is Mel. My nan on the front. It used to be on the back last time, and she's going to get her revenge this war. From Huntington, Dominator 2. Med en toppfart på 32 km/h kan den här maskinen dominera på arenan. 2 industrimotorer driver den framåt. Plasmanitratöverdraget titaniumskal som skydd och en yxa som vapen. Förra säsongen var de först in i flipperdelen med ett helt annat utseende dessutom. De visade god kontroll och bra styrning. Men hur bra var ytterskalet egentligen när de hamnade under attack från robotarna? Husrobotarna då förstås. Denna gång måste de vara starkare. Hello, my name is Peter Halloway, and I'd like to introduce for this war Dominator 2. And here it's got a titanium-coated shell, 2 1-horsepower motors, a pneumatic axe with an acceleration linkage, which will bring this whole lot down at about 1.5 tons of pressure. Also with us, Paul Tolliday and Chris Hall. Hi. From Kettering, seed number 9, 101. Besegrad i den stora semifinalen förra säsongen kommer nu 101 tillbaka med ett nytt specialvapen som skickar iväg en spik i över 300 km/h. Förra säsongen var det den jämnaste fighten någonsin mot Hypnodisk. Rejält med smällar. Och till slut fick domarna komma in och avgöra det här inne på själva arenan. Vem skulle vinna? Hypnodisk jublar. 101 fick åka hem lilla Amy med sin kanin. Hi, I'm Mike. This is Amy. This is 101. Back to fight another war. Runs on stainless steel tracks either way up. 2 powerful motors at the back and a very powerful weapon in the middle, which fires automatically when it comes into range of another robot. Roboteers, stand by. Dominator 2 med själva yxan körd utav Paul Tolliday till vänster. 101, pappa och dotterlaget Mike och Amy Franklin. Henry II med Tom Moy vid spakarna. 3, 2, 1. Activate. Matchen är igång. Det är Henry II längst upp som får en rejäl smäll ifrån Dominator 2. Ni ser här nu i slow motion att han klappar till pang där. Han har sån lång svanhals och klappar till. Bra spik, bra tryck. Känns som ett kraftfullt vapen där som Dominator 2 har. Henry II, en rejäl smäll och den har inte flyttat på sig en stund. Vi ska se om den rör på sig alldeles strax. Den får hjälp att flytta på sig där i alla fall ifrån 101. Spiken åker upp och ner hos Dominator 2. Kommer han igen. Oj, oj! Henry II som har stått still nu en bra stund. Och är det så att den står längre än 30 sekunder, då kommer husrobotarna och gör processen kort. Där kommer, den ryggen känner jag igen. Sir Killalot kommer in. Haha, kungen. Sir Killalot med sin kraftfulla klo försöker få tag i Henry II, lyckas inget vidare just i det första försöket i alla fall. Titta, nu har han fått liv igen lite grann. Nej, det är Sir Killalot som flyttar på Henry II. Det sker inte av egen kraft. Där kommer också Chant. Så, jag tar hand om den där nu, vet du. Så får de reparera den där. 101, ytterligare en gång ger den sig på Henry II, fast den egentligen inte behöver. Och där kommer Chant och skickar Henry II till den sista vilan. Well, Henry immobilized. Our seed gets taught a lesson from the newcomer. 101 and Dominator 2 go through. Henry 2. Oh, did you have fun? Yeah, that was good. I think you've got your daddy to blame because I found out that he's built a full-size working man trap. We would have thought you'd seen the pit coming. Well, that's the way it goes. We got terminated. He got us. Simple as that. We'll be back next year. You've been good sports. See you next wars. Henry II är borta, 101 och Dominator 2 vidare. Nästa match, Disco Inferno Major Tom mot Shadow of Napalm.
In the pits, we have some ferocious and some hilarious-looking robots. This is Shadow of Napalm, old favourites back from Dartford, with apparently repairs more than improvements, so we shall see how that fares for them later. Disco Inferno from York University. This flywheel rotates at 750 revs per minute, which is incredibly fast. 2 6-inch blades here, powered by 3 Bosch 750 motors. Ouch. Major Tom. Certainly getting into the spirit of Robot Wars, making some last-minute adjustments here. This beautiful head is a bubblegum dispenser, isn't it? Or an ex-bubblegum dispenser. And what's your chassis made of? A garden water butt. Excellent. What's your message for the viewers at home? Help. I don't think they'll need it. From York University, Disco Inferno. Rikligt med elkraft får den här att dansa. Den kan dessutom åka upp och ner. De hypnodisklika bladen ger mycket lördagskänsla, men se upp, Matilda vill dansa tryckare på slutet. Hello, we're Oliver, Mark and Nick, and this is our robot Disco Inferno. It's powered by 2 750-watt motors which drive the drive wheels through 2 motorcycle chain sets. It's armed with polycarbonate on all sides and runs either way up. Our weapon is this inch-thick solid aluminium flywheel, which weighs about 15 kilograms and spins at 700 RPM. From Dartford, seed number 25, Shadow of Napalm. Robot Wars-veteranerna från flickskolan med förhoppning om att detta inte bara är en skugga. En stor spik med lyftmekanism, kevlarskal, men tänk på att skuggor kan dunsta i strålkastarskenet. Förra säsongen var det bara reparationer och inga förbättringar. Och det drog Stegosaurus nytta av. Ett krossande nederlag. Napalm såg ömtålig ut. Saknade manöverförmåga. David Crosby vid spakarna vet att han måste lyckas bättre denna gång. Right, we're Shadow of Napalm. This is Vicky, I'm Claire, and this is Dave. We're from Dartford Girls Grammar School. This is the machine itself, Shadow of Napalm. It's got a linear actuator at the front which drives its lifting arm. We have 24-volt driving wheelchair motors which propel the vehicle backwards and forwards. It's got front lifters, it's got back pointy sticky things out, and it's even got shower fittings. From the Isle of Sheppey in Kent, Major Tom. Ground control för Major Tom. 2 stycken golfbilsmotorer och en trädgårdstunna samt gamla cyklar och delar från gräsklippare finns i den här roboten. My name is Henry Ryan, and this is the rest of our team. Gerald Morris, Arthur Robinson, and we're the Major Tom team. And this is our robot. It's powered by 2 golf buggy motors, and the main weapon is also powered by a golf buggy motor, and it's a lifting ram capable of lifting 12 stone. Roboteers, stand by. Disco Inferno från York Universitetet. 3 studenter, 2 i datavetenskap, 1 i psykologi. Major Tom med Captain Henry Ryan. Och Shadow of Napalm med läraren David Crosby vid spakarna. 3, 2, 1. Disco Inferno högt upp börjar med att attackera medans Major Tom bara passerade de andra 2. Jag vet inte var han var på väg riktigt. Det är ett gammalt engelskt lok som är ute och åker, är inte det? Ser så ut. Shadow of Napalm, den röda roboten. Brinner inte direkt av intresse att fighta så här, men nu går den i närkamp i alla fall med Major Tom och Disco Inferno. Ja, jag är mycket intresserad av det, för den där disken väger 15 kilo. Den kan förstöra mycket saker, kan jag tala om för det. Men den snurrar inte speciellt, det är inte det som är tanken. Något har hänt. Här kör de på varandra ordentligt i alla fall. Det är just Disco Inferno som ger sig på Shadow of Napalm. Och sen har vi också Major Tom då med sin, vad ska vi kalla det? En skyffel längst fram. Ja, någonting ser ut som att han lagt hit en gammal tunnbröda som åker omkring och serverar. Vägverket kanske är intresserade. Här har de nu kört fast Shadow of Napalm och Disco Inferno. Där, och sen har man förvarat tuggummin i det huvudet uppe på. Och så är det lite sån här golfbilsmotorer drivs den av, va? Ja. Visst. Disco Inferno får hjälp att flytta sig ut av Major Tom. Disco Inferno funkar inte, kan vi säga. Ja, det måste ju vara något elfel någonstans. Den är helt stendöd. Upp med den på arenaflippen och där är den iväg. En bra flipp.
Och det blir tillbaka för Disco Inferno nu. Hem och mecka och kanske komma tillbaka till en annan säsong. As the lights go out for Disco Inferno, it's on to round 2 for Shadow of Napalm and Major Tom. Micke stackars kompisar är borta. Disco Inferno, Shadow of Napalm och Major Tom går vidare. 101 tar sig on Major Tom, Shadow of Napalm mot Dominator 2. Absolutely gutting, really. Yeah. What happened? Well, if you can see that black wire that runs to our aerial, it's just got rather cunningly caught behind our receiver switch. And when we hit the other robot, it just pushed it forward and turned all our electronics off. So you had absolutely no power, nothing you could do? No power, couldn't move at all. I think that is the worst thing that can happen on Robot Wars. Just about, yeah. And you haven't even really got any war wounds, juicy wounds to tell your mates about? No, we haven't got any damage at all to the robot. It's just been turned off. It's absolutely gutting. Yep, gutted. I really wanted to see more of that sword doing some serious damage. Dagens programsemifinaler. 101, 9:e rankad mot Major Tom. 25:e rankade Shadow of Napalm mot Dominator 2. You're about to go on. You've got your crowns on. Yes, Will you be the reigning champions? Well, we hope so. We all live in hope and prove that for £100 we can make a robot. Exactly. Which I think is very important to show that it can be done. Exactly. Amy, scary? Yes. Yeah? Now, you have got a censored spike at the front, so tell me how that works. Well, basically, there's a sensor underneath the robot which looks for any object within 6 inches. As soon as it sees an object within 6 inches, bang, it fires a spike, in theory, but in practice, it's very fickle. Is it working? Pass. We'll find out in a minute. So you're going to rely on good luck? You brought your mascot here, Amy and the bunny. Excellent. Thank you. Roboteers, stand by. Major Tom från Isle of Chappie med bräckan i fronten. 101 med den där spiken längst fram. Mike och Amy Franklin. Och kaninen. 2, 1. Tämligen olika design på de här två robotarna. Ja, det kan man säga. Det är högklass mot lågklass kan man säga. Men det är kul, engelsmännen, de hittar i saker på sina bakgårdar helt enkelt. Det är lite dumt. 101 med sitt speciella vapen. Det sitter alltså en sensor i den här maskinen som skjuter iväg en spik med fruktansvärd fart. Tyvärr har den inte fungerat speciellt för 101. Jag kan väl säga, det funkar inte så mycket för Major Tom heller om man säger så. Aha. Major Tom som får en rejäl tryckare där in mot Matilda. Husrobotarna nu på väg att ge sig på Major Tom. Vinkar glatt på huvudet. Jaha, där står de där grabbarna. Jaha, de var likadana. Trevligt, trevligt. Major Tom tror att den har svårt att flytta sig nu för egen maskin. Och det här har Matilda upptäckt. Oj, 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 oj. Nu är det krig. Och där tappar den huvudet. Den tappar huvudet helt och hållet. Major Tom har stora problem. Oj, vilken smäll från Chant. Klockrent. Roligt att notera bara att Chant inte kommer igenom den här tunnan. Nej, men den är ju ganska tjock. bra nu. Ja. Major Tom kommer inte att gå vidare från den här matchen. Det blir 101 som ganska enkelt tar sig vidare. Major Tom ser vi sitter fast ordentligt. Och nu har Chant också fått hål på den här trädgårdstunnan som utgör skalet på. Man kan väl säga att den läcker lite nu. Något. Publiken ropar förstås gropen, gropen, gropen. Men det verkar som den hamnar på arenaflippen allra först. Och här tittar vi igenom killcam. Bra. Och min lilla älskling Matilda är där. Nu är det dags för gropen. Publiken vet vad de vill. Tummarna och fingrarna visar att de vill ha Major Tom ner i gropen. Nu är den strax död. Det är Sir Killalot som gör det. Nej, det är ju Matilda, min lilla sötnos. Well, ground control to Major Tom. Goodness me, it's all gone wrong. The winner is 101! What happened there? Oh, it was a really good time. We had a lovely time. Really good, yeah. Just didn't quite sort of get him into gear, did we? It went dead.
You got totally battered, didn't you? We got wind dead on us very early in the match. Run out of power, and then that was it. The house robots came in for a mercy killing, really. That's right, yeah. Have you had a good time? Smashing. Will you come back and see us again? Definitely. I'm glad you enjoyed it. Nice to have you, lads. Amy! You're back! You were lucky to get through the melee, weren't you? There was no problems there, were there? Yeah. And got lucky. You got lucky in the melee, but you certainly weren't lucky there. Well, we're lucky they packed in, but I think, you know, we've probably got quite a strong robot. Yeah, well, I mean, the motor seems really... Because you do seem to hit the other robots very hard, don't you? Yeah, well, the weapon's not working, though, so there was a problem with it. When we tried to power it up, there was a mad sort of big gas leak, so... Do you think you'll be able to get it fixed for the next round? Hope so. I'd like to see it work. Yeah. Well, you're seeded number 9, so you're in with a good chance. I mean, a lot of people are giving you a lot of respect. You went very far last year. Fingers crossed. Ladies and gentlemen, here for 101! Major Tom borta, 101 vidare till final. Nästa blir ju Shadow of Napalm mot Dominator 2. Det blir efter reklamen, men först ska vi till Julia i depån. Matilda. She totally decapitated you, didn't she? Showing me age. She certainly did. Let's have a look at the remnants. Oh, look. Oh dear, that was the bubblegum dispenser. But you got the face, so you can be back next year. We'll be back next year. Somebody's going to be eating a lot of bubblegum. Yeah, I reckon they certainly will on the Isle of Sheppey. Anyway, no, we've had a great time. We really have. Never thought we'd get this far, even. Exactly. So it's been wonderful. Really 100 quid gets you through the first round. It certainly does. Yes. We'll spend £200 next year. Yes. Well done, team. Are you pleased? Thank you. Yes, very. Yeah. Yeah. Have you got any changes to make for the next round? We get the weapon working. The weapon packed in as soon as we put it in the arena. So. Oh no, did it? Yeah. So the sensor wasn't working. Just give them a good ram and a put. No, one of the valves broke and all the gas leaked out. So. Does it rely on the sensor? It won't come out until the sensor. No, it won't come out until the sensor does it. I can disarm it, but it just wasn't working. So. But the sensor's okay. It's just the gas. Yeah. We need to sort that out. The gas that was the problem. Okay. Well, you haven't got long. You're through to the heat final. Go work like crazy. Yep. Come on, Amy. You lead the way. Efter pausen ska vi få se vem som idag går vidare till semifinal. Dessutom ska ni få träffa Chris Reynolds som är en fascinerande man i kulisserna bakom Robot Wars. Ja, just det. Och det är han som har designat alla de här husrobotarna. Och vet vad han gör när han inte tävlar? Då jobbar han med special effects på film- och tv-inspelningar. Sen vill ni veta en liten hemlis. Det är han som kör Sergeant Bash under tävlingarna. Vi är strax tillbaka. Stanna kvar. Skapa din egen robot på spel.tv4.se. Robotkampen, en stenhård tävling live på nätet. Köp delar, bygg ihop din robot och måla den precis hur du vill. Ja, där åker tredje däcket. Ner. Gå in idag och var med och tävla live mot andra spelare runt om i Sverige. Robotkampen på spel.tv4.se. Dags för fortsättning av Robot Wars. Och vi lovade ju innan pausen att ni skulle få träffa Chris Reynolds. Och han har ju berättat att när han fick jobbet på Robot Wars så sa alla till honom att det är omöjligt att jobba med radiostyrda kontroller i en tv-studio. Ge dig aldrig på det. Så i inledningen av det här projektet så hade de en massa problem att övervinna kring farthållning, radiostyrning och frekvenser. Ja, men trots allt så måste han ha lyckats, eller hur? Nu är det han som är chef för alla husrobotförare. Vet om att när man kör en husrobot så bör man vara 2 stycken. Det är en som kör själva styrningen. Vänster, höger, rakt fram, back. Sidan kan man också göra. Sen är det andra personer som sköter allt det här med spruta eld. Såga, klippa av, förstöra. Och när jag gick omkring där så pratade jag med teamet runt allt. Vet du vad deras dröm är? Det är att få köra en husrobot. Alltså det är dit de strävar. Jag tycker vi ska ta och titta på din intervju då med Chris och låta honom berätta hur det gick till när de här husrobotarna skapades.
Nej, nu står jag bakom med Chris Reynolds. Det är han som är designer av alla house-robotarna. Hello. Hello. Can you describe this one? How do you This one's build Sergeant Bash, this. Yeah. It's electric drive. It works off of 24 volts. It's got a flamethrower at the top here, which is powered off of propane. It sends a burst of flames out about 5 meters. So it's, you don't want to get too close to it. It'll give you a nasty singeing. Yeah, I can see that. And is it true? You drive one of these? Yeah, I usually drive Sergeant Bash. Oh, this is the main this one is I one drive. you- Yeah, this yeah, one I usually okay. drive. It's got hydraulic snips at the front here. These are capable of crushing sort of like things like car doors and quite heavy pieces of equipment, and particularly good for crushing through robots. It's got a big spike that goes straight through the robot, crushes it. And I'm just saying, who is your favorite in on? Who is the your house favorite? robot? Favorite house robot? It's Kill a Lot, I suppose. Kill a Lot's good. Why? Have you seen Kill a Lot? Yeah, I've seen a lot. It's a good robot. Oh, it looks what the robot should look like, doesn't he? I mean, he's got a couple of big snips there. He can cut through robots. It's a good weapon. He's big. It's good fun to drive in the arena, and you don't ever get in any trouble with him. He dishes out all the trouble. Okay. How long time does it to make one of these? Build one of these? It takes to build it. Well, the original ones took about 6 weeks, but 6 weeks. Yeah, but Kill a Lot took 3 weeks. Do you have any family? Yes, yeah. But the thing is, you get very short time to to build these. There isn't much time to build them, and from being given the commission to building them, you have to work very long hours through the night sometimes to build them. So they must cost a lot of money. They're very expensive. Yeah, you could buy a nice car for the cost of one of these. Ikväll ska vi kolla på Sergeant Bash. Den gröna militärinspirerade eldkastande roboten som är en av de snabbaste husrobotarna. Den drivs av 4 parallellkopplade batterier och väger 120 kilo. Han har även en lufttrycksdriven gripklo i fronten som är mycket stark. Och den är spetsig så man kan köra på robotarna och förstöra dem och förnedra dem. Och högst upp på taket sitter eldkastaren som drivs av propangas. Och det lustiga med den här är att han kan snurra ett helt varv runt sin egna axel, alltså 360 grader. Och det som kommer ut där, det är varmt. Jag har personligen fått erfara det. Strax dags för den andra programsemifinalen, men vi vet sedan tidigare att Major Tom är borta och att 101 är klar för final. Den andra semifinalen blir alltså Shadow of Napalm mot Dominator 2. The Dominator 2 team are about to go into the arena. Are you feeling confident, guys? Very confident. Now, you've got the fastest robot in the heat, that's for sure. You raced it against your motorbike, didn't you? Yes, I've got a ZX9 that's race-tuned, and we've done a drag race down the car park, and the robot out-accelerated me. Yes! So what speed are we talking about? About 20 miles an hour top speed, but it gets there very quickly. Very quickly. That's yes. what you need in this game. Absolutely. Hotting up the tension back here. Yeah, definitely. Now they've got a dirty-looking axe. They have, but we've got a flipper. You've got a flipper. Yeah. And you've got, is that a Kevlar shell? Yeah. With some aluminium? Some aluminium. Yeah. And titanium? Yeah. How's it going to hold up against the axe? Be fine. Be fine? Yeah. I'm confident. Fingers crossed for you, ladies. Jag tror att nästan varenda en här inne i Robot Wars-arenan vill att det ska gå bra för Dartford-flickorna. Frågan är bara om deras robot, Shadow of Napalm, är tillräckligt stark för att stå emot den kraftfulla yxan hos Dominator 2. Paul Tolliday vid yxkontrollen. 3, 2, 1, activate. Känns som det är lite fusk det där och en extra gubbe som sköter enkom bara yxan. Ja, men det är ju så. Jag är rätt smäll in på kattlådan, denna palmen. Dominator 2 med den fruktansvärt kraftiga yxan här och den går verkligen ordentligt på Shadow of Napalm. Jag måste ju berätta en sak om han som körde den här Napalm, David Crosby. Vet, han samlar på filmaffischer. Han har över 1000 stycken hemma. Och hans dröm är att få träffa Roger Moore. Bara en sån sak. Han lär inte få träffa honom ikväll i alla fall. För här är det helt andra saker som gäller. Här gäller det att försvara sig mot Dominator 2. Ja, för han är ju brutal. Han är aggressiv också, den där Dominator. Ja, men jag tycker han ska börja samla på lite robotdelar, för den här kommer ju gå sönder. Ja, det lär bli en och annan del som det känns. Ref
F-bot kommer in och försöker sära på robotarna som sitter fast lite grann. De har inte riktigt kommit in till Circle-lot ännu. De måste in i kontrollområdet där och nu har de väl aktiverat husroboten Circle-lot. Ja, det är aktiverat. Kom igen, Circle-lot. Nu har den där kattlådan. Ja, han kommer loss där i alla fall. Shadow of Napalm. Medan Dominator 2 åker runt och visar upp sig mest. Ja, han försöker i alla fall ge sig på Shadow of Napalm ytterligare en gång och får en bra träff där. Och nu sitter han fast och nu börjar skalet på Shadow of Napalm gå sönder. Och vi såg David Crosbys ansikte där. Det såg lite lätt ansträngt ut. Ja, vad skulle du gjort då? Det är en enorm... Det är inte kul. Flickorna från Dartfords flickskola, de hjälper sin lärare så gott de kan, men det ser inte bra ut för Shadow of Napalm som är på väg att bli nerknuffad i gropen nu. Frågan är vem som kommer att göra det. Blir det Dominator 2? Blir det Circle-lot? Eller blir det någon annan? Det finns fler husrobotar som är med på och vill göra det här. Matilda bland annat. Ja, hon får inget riktigt fäste där. Ja, Circle-lot kommer med sin lans och avslutar det hela istället. Publikfavoriterna, flickorna från Dartfords flickskola, de får åka hem. I love the smell of napalm in the morning. Smells like victory. But the victory goes to Dominator 2! Well, you called your robot Shadow of Napalm. Yeah. And you must admit that was a shadow of previous performances, really. What went wrong? Well, I don't know. It became from a shadow, it became trash. It was just a bad robot. And Claire should have been driving. Claire, I mean, you went so far last time, and this time you've just kind of fallen at the first hurdle. I mean, why is it a bad robot? I mean, what aren't you supposed to improve the robot? No, we've come back and it's definitely a wreck of napalm now. It's not a shadow anymore. Are you going to come back again and try again? Yeah, I think so. Have you enjoyed yourselves? Yeah, it's been a lot, yeah. Yeah, nice to see you again. Dominator 2? Not bad, come on! Yeah. That axe it's fairly mean, isn't it? It's awesome, isn't it? It kind of turned that into a tea bag. 2,000 perforations in every robot. What was your game plan? Because, I mean, it didn't really seem as though it was a hard fight for you. Basically, ram it, hit it, and push it as much as we possibly could. Metal mayhem. Absolutely. Total carnage. Let's hear it for Dominator 2! Ute är alltså Major Tom och Shadow of Napalm. Ger oss en final bestående av 101 mot Dominator. 101s kraft mot Dominators yxa. Dominator 2! That was an awesome victory. I'm actually quite scared to be this close to your robot after watching that. How is your plasma nitride coated titanium holding up? Well, we've scratched the paint. So we are a bit upset with some paint off it now. Yeah. Which... Oh, poor you. Yeah, well, it means we're lighter now, that's the problem, so... Oh, so stick some more weapons on. Oh, yeah, definitely. Yeah. And the axe is holding up well? Oh, wonderfully, yes. Very strong start there, straight in, using the axe. Oh, yeah, no messing, no mercy. Off you go, get ready for the heat finals. Thank you very Come much. on, boys! Thank you. Med 101, 9-rankad mot orankade Dominator 2. Så här har de tagit sig till denna final. De här två möttes ju redan i uttagningsmatchen och där konspirerade de, fick bort Henry II. Kraften hos yxan på Dominator 2. Även 101s kraft. Och här gör man sig av med Henry II. Frågan för 101 var om dess vapen funkar eller inte. Det gjorde det inte, men farten i motorerna räcker gott. När Major Tom tappar huvudet. Dominator 2 mot den rankade Shadow of Napalm. Så mycket penetrering med den kraftiga yxan. Shadow körde fast och det fanns bara ett sätt som det kunde sluta på.
team about to go into the arena for the finals. Scary, isn't it? I'm terrified. And what you're up against is not pretty, is it? No. Let's go and find Dad, Mr. Franklin, and Amy here. Realistically, what can you do at a time like this? Hope. Pray. Pray? All the usual things, yeah. Adopt a new religion, perhaps? Adopt a new religion, yeah. Oh. Look at it for one last time. Yeah, it's looking good now. Looking Who good now. knows what it's 5 gonna minutes look like. time. Might have a few more holes. Ferocious competitor, It is, aren't yeah. they? It's very good, yeah. With their titanium, plasma nitride coated titanium. I mean, that's just showing off, isn't it? It's just showing off, yeah. But you could be there with your milk bottle washer tracks. It could happen. Let's hope so. The finals is a big deal. If you get through, it's brilliant. And if you don't, your mum will be happy, won't she? Because of all the mess you've been causing to her, I hear. She's not pleased, is she? No. But she's going to be incredibly proud of you that you're even here. So let's see what happens next, and maybe she'll be even more proud, OK? Let's Good make it luck, worth team. it. The Dominator 2 team still trying to figure out the controls by the look of it. Oh, no. Can you help us? Oh, I don't know. It appears to be working. It's looking good. You're about to go into the arena. We Let me are? just tell you now, if you're hard on Amy, you'll have her mum to contend with. Oh, no. What do we do then? Well, I don't know. Just make it look good, but don't do too much damage. OK. Just win gracefully, boys. I shouldn't say that. It's a bit biased, isn't it? 2 robots crying over spilt milk. 2 more in desperate need of a bitter bottle as they fight for a place in our series semi-finals. It's the 3rd and final round. From Huntington, Dominator 2. From Kettering, seed number 9, 101. Den rankade roboten är inte helt övertygad och Dominator 2 var det problem med kontrollen. Chris Hall som designat elkraften har förhoppningsvis löst problemen. Peter Halloway, lagkapten, kör roboten. Och 101 med pappa Mike och dottern Amy som vill bli kirurg. 3, 2, 1. Activate. Där är finalen igång. 101 mot Dominator 2. Ska den lyckas hålla sig undan från den kraftfulla spiken som Dominator 2 har? Alltså, på mig har den imponerat enormt, tycker jag. Alltså, det är den spiken... Oj! Där fick vi svar på frågan på en gång. Han kommer inte att hålla sig undan. Det var en gräslig träff. Men vi får inte glömma att 101 har ett bra skal i aluminium. Alltså, den tål mycket, det kan jag vilja säga. Dominator 2 hackar ett rejält hål i 101s skal på ovansidan där. Och nu passerar de också flamgropen där, men inga skador ännu. Och här klättrar han ju ordentligt. Och nu kommer också en ilsken liten dam. Ja, Matilda. Jag känner henne, ja. Matilda som backar in i sin kontrollzon igen. Och där försöker han återigen, Dominator 2, att använda sitt kraftfulla vapen. 101 får mest hålla sig undan och vara på försvar här, känns det som. Och har ännu inte attackerat någonting. Nej, men tänk om Dominator hade träffat den där varje gång, då hade den varit borta för länge sedan. Om det skulle gå till domarna, vad tittar de på? De kollar på mycket viktiga saker. Det är alltså stil, kontroll, aggressivitet och skada. Aggressiv, det har Dominator 2 varit så det räcker hittills. 101 får bara fly för att hålla sig undan. Får ytterligare ett hål. Börjar se ut som en... T-sil nästan. T-sil, ja. Det var ju precis det ordet jag letade efter. Och här fick han se ytterligare en rejäl träff. Och så rätt in i käften hos Dead Metal. Dominator 2 har ett kraftfullt grepp om 101. Han backar undan den för att behålla det för sig själv, liksom. Sitt byte. Tänker inte dela med sig till Dead Metal. Nej, han vill inte dela med sig. Men den är häftig, den 101, för den brukar ju kunna smita. Det är på grund av att han har larvfötter. Kan åka hur som helst. Bra traction, som de säger på engelska. Dominator 2 missar där med spiken, medan vi just ser bevis på det vi just sa då, att de här larvfötterna, de bara klättrar, så vänder han, så rullar han på baksidan. Exakt, det spelar ingen roll, kan köra på rygg, kan köra på mage. Men det är väl ingen tvekan om vem som leder det här hitet så här långt. Det är Dominator 2 som har varit den absolut aggressivaste utav de här båda robotarna. Och det är faktiskt så att 101 var ju osäker på om man överhuvudtaget hade något vapen att använda i den här finalen innan. Nu har han fastnat på spetsen där på arenan. Oj. Vem passar då på att dyka upp? Jo, Dead Metal. Ja, förstås kommer ut. Han är aktiverad, han vill ta hand om den där. Men det verkar inte vara något allvarligt med 101 mot den här spetsen i arenaväggen. Har lyckats ta sig därifrån. Nu är Chant där! Oj, den då! Chant med den diamantskodda yxan ger en riktig propp, och det här kommer att gå till domarna. Det kan vi se på klockan nere i bild.
Ja, det blir svårbedömt. Den saken är helt klar. Mycket svårt vill jag säga. Well. A very tight battle. We've got to go to our judges. Remember, this is for a place in the series semi-finals. The judges are looking at style, control, damage and aggression. Här är de då, våra tekniska experter. Professor Noel Sharkey i mitten, Martin Smith och Dr. Myra Wilson. Medan överläggningarna pågår då så tar vi väl och tittar på highlights från det här hitet. Och det är som sagt svårbedömt. Dominator 2 började i alla fall matchen väldigt bra med en rejäl träff med sin kraftfulla spik. Sen fortsatte och 101, den är effektiv på det här sättet. Ja, det är så. Det är larvfötter. Han kan ju klättra upp på robotarna. Då får vi ytterligare bevis på det, men vi ser också Dominator 2s fantastiska vapen. Där den flera gånger i alla fall gör rejäla hål i 101. Vad domarna kommer fram till i den här matchen, det ska vi alldeles strax få reda på. Ja, det är inte alldeles säkert vem som kommer att vinna. Och det börjar väl närma sig ett beslut nu. Professor Noel Sharkey i mitten alltså, och alldeles strax ska vi få reda på det. Well, the decision is unanimous and the winners are Dominator 2! Now, if I remember rightly, last year you made the series semi-finals, didn't you? And you lost out then on a very close judge decision against our eventual runner-up in the final, Hypnodisc. Yeah. This time you haven't quite made it, but not quite so close. Not quite so close as well. He did sort of penetrate you a lot more with the axe than Hypnotist did. Well, it's got a bit of ventilation now, hasn't it? Yeah, it certainly is. I mean, it looks like a Dalmatian now, 101 Dalmatians, shall we say. Are you not too upset this time, are you, Amy? No. You gave it a good run. I mean, you're a tenacious robot. You've got an awful lot of power. It takes a lot of damage to actually stop it. Yeah, and, but you need a stronger weapon, that's right. I need a weapon that works. You need a weapon that works. Yeah. You're going to come back again, aren't you? We are. I mean, okay. I'd just like to say thank you to all the people that helped in making it possible to get it back this year, including Ken, Brian, Richard and Lee. Brilliant. So, and you know we always love to have you, and we always love to have you, Amy. We'll see you again. Thank you. Give them a round of applause, ladies and gentlemen. Come on! You've got a place in the series semi-finals. Yes. That is quite a tough robot, that, but it doesn't seem to have a weapon that, you know, like yours. Well, no, but he, like you say, he's a very tenacious robot. He just kept climbing up us, and we knew him for a tough time, so we just went for it. And how do you think you're going to progress then? Well, we've just got to go for it now, haven't we? Absolutely. Well, we'll see how you progress. Ladies and gentlemen, a round of applause. Dominator 2. Well, you can keep your chihuahuas and your cute Labradors, because we only have pit bulls on Robot Wars. Bye-bye. Heter man Dominator är det klart man ska vinna. Ja, det är så. De flesta robotarna, de har fantastiska namn. Jag tycker det är kul hur man lyckas förvränga actionnamn och latinska dödsuttryck till kul robotnamn. Alltså. Men frågan är vad de här 101 tänkte på. Det var inte så himla kul. Jag tycker att ni ska komma på bra namn på svenska robotar. Namn som kanske har lite historisk inspiration och ändå funkar internationellt. Och sen bygger ni en robot som passar till det namnet. Men innan dess, vi ses nästa vecka. Hej då! Nästa gång får vi möta 24-rankade Berserk 2 som återupplivats från förra säsongen. Vi möter också tvådelade Gemini som är rankad 8, ett helt nytt koncept, onda dockor eller dubbel katastrof. Missa inte detta! Vill du bygga en egen robot eller är nyfiken på hur det går till? Jag går då in på Robot Wars officiella hemsida eller på tv4.se. Där hittar du regler och all information om hur man kommer igång. Detta plus massor av roligt för dig som är robotintresserad.